Så har du då kommit in. Motsvarande. Ja. Och det bokas motsvarande. Mm, då är inte det något konstigt. Ja. Och sen har det gått iväg de där 1069. Vet ni vad vi skulle ha gjort? Det är så man ska börja med att göra. Vadå? Nej, men vi är ju dumma. Vi skulle börja med att kolla, stämmer, så att det inte blir någonting i snurran. Alltså, stämmer alla trade orders i dagens burk? Stämmer de med vad vi har skickat? Thank you.